Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Din karriär med Olof Andersén. Idag gästas vi av Åsa-Lena Hjelm som har varit med i Göteborgs stadsteater fasta ensemble. Och hon har även sökt in på Teaterhögskolan. Men det heter ju inte Teaterhögskolan. Nej, på den tiden när jag sökte och kom in så heter det Statens scenskola i Stockholm. Och det var 1974-77 jag gick där. Sen bytte alla scenskolorna i Sverige namn till teaterhögskolor på 1980-talet. Och jag har arbetat på Göteborgs stadsteater sedan 1980. Innan dess var jag på Dramaten från 77 till 79. Varför bestämde du dig för att bli skådespelerska? Ja, det föll så naturligt eftersom min pappa, Kevi Hjelm, var skådespelare och regissör. Så att jag skulle hålla på med teater, det visste jag redan när jag var liten. Det har mina brorsbarn också gjort. Och min son har också sett teater sedan de var små. Alla barn kan se teater. Även sånt som man inte tror är för barn. Så kallad vuxenteater. När jag var 4,5 år, då bodde vi i Helsingborg. Jobbade pappa på Helsingborgs stadsteater. Där fick jag min första lillebror 1951. Sen flyttade vi till Norrköping stadsteater. Där fick jag min andra lillebror 1954. Sen var vi i Stockholm. Vi bodde i Hökarängen. Pappa jobbade på lite olika småteatrar där. Sen flyttade vi till Göteborgs stadsteater där han började 1955. Och då bodde vi här i Björkekär till 1961 när vi flyttade till Stockholm igen. För pappa skulle börja på Stockholms stadsteater som var ny då 1960. Och TV-teaterensemblen. Vad fick du göra då när du studerade och ville bli skådespelare? På scenskolan? Ja. Ja, till att börja med så hade jag ju hållit på med teater innan. Jag tog studenten 1968 och sen började jag på studentteatern i Stockholm. Där gjorde jag mina första lärospån som skådespelare. Den första jag var med i var en föreställning som heter Vävarna av en tysk dramatiker. Och då spelade jag rollen som revolutionären Jäger, en manlig roll. Det var fler kvinnor som spelade manliga roller i den. Och sen var jag med och på Paxteatern och så var med och startade en frigrupp som heter Förenade Krafter. Och sen bestämde jag mig för att jag ska nog gå på scenskolan i alla fall. Det kanske är lättare att få jobb sen. Så att 1974 sökte jag och kom in. Och sen fick jag jobb på Dramaten efter det. Och där var jag tills jag fick erbjudande att komma hit till Göteborg och vara med på skolteatern, dåvarande skolteatern, som numera kallas för Backateatern. Det är Göteborgs stadsteaters barn- och ungdomsscen. Så där var jag med i Tredje rikets fruktan och elände, regi Ragnar Lyth. Kan du beskriva? Ja, vad man gör på scenskolan. Mm. Ja, man jobbar med teater. Mm. Man gör olika små scener som är utdrag ur olika pjäser som man jobbar med antingen 2 stycken eller 3. Och så håller man på med pedagoger som jobbar med. Och sen har man också talundervisning, man har talpedagoger. Och så har man fysisk träning, jazzballett till exempel. Och även man jobbar med improvisation och vi hade en mimlärare. Och sedermera som också undervisar oss i viss form av akrobatik. När man slutar sista året så gör man en produktion. Antingen där det är ett par produktioner där det är alla i klassen är med. Eller också gör man en hel där alla kan vara med. Eller mindre produktioner där då hälften av klassen eller så vidare är med. Och då bjuder man in regissörer och teaterchefer och så vidare, konstnärliga ledare. Och så söker man jobb med det. Vad tycker du är viktigt när man är skådespelare? Ja, det viktiga är ju att vi tillsammans, vi som är på scen eller i en film. Vi vill berätta någonting för den publik som sitter och tittar på det här. Som kommer för att se det. Det är ju en historia man berättar. Och vi ska gestalta de här människorna som de sitter och tittar på. Och då, det är ju det som är det väsentliga. Att det är det som ska fram. Ingenting hos oss personligen eller någonting sånt. Utan vi berättar en historia tillsammans. Teater är ju ett kollektivt arbete. Precis som det är för musiker.
Man jobbar tillsammans. Sen kan man ju spela monologer också, men för att göra en monolog så måste man ju också vara en grupp som arbetar. Det är ju inte bara skådespelare på en teater, det är ju regissör, det är scenograf, det är dramaturger, de som håller på med pjäsen, scentekniker av olika slag. Det finns ju mängder med människor bakom scen för att man ska kunna göra det här. Scentekniker, attributör, sufflös, sufflör, de som sköter ljuset och de som sköter ljudet, om det ska vara musik och sådana saker eller extra saker som ska in. Momsteatern var du med också ett tag? Ja. Varför vill du vara med där? Vad var det som... Det är alltså den enda teater i hela Sverige som har skådespelare med utvecklingsstörning som är professionella. Glada Hudik har också skådespelare, men de får bara betalt när de är ute och spelar. De får inte betalt under tiden de repeterar, för då är det daglig verksamhet så de har dagpeng. Momsteatern började så, med Kjell Stjärnholm var den som satte igång det hela. Regissör och då teaterchef, så han startade Momsteatern, vad är det nu, 28 år sedan är det väl. Han åkte runt i Sverige. Hans mamma jobbade nämligen i Stockholm där de bodde när han var barn. Jobbade på såna här studiecirklar med barn och ungdomar som hade utvecklingsstörning. Så det var så han kom in i det hela. Och han åkte runt i Sverige sen och frågade om det fanns någon daglig verksamhet där som ville jobba med teater med en konstnärlig inriktning. Inte för att det skulle vara pedagogiskt och utvecklande, utan med konstnärlig inriktning. Och han fick ja i Malmö, så han satte igång där nere. Jag vill få vara mamma. Ja, jag vill få vara mamma. Och jag hade ju sett föreställningen med dem och träffade Kjell. Och anledningen till att jag blev intresserad av det här är ju att jag själv har en adoptivson som har en lättare utvecklingsstörning. Och jag frågade Kjell om inte han skulle vilja göra ett samarbete med Göteborgs stadsteater. Självklart, sa han. Och då förde jag över det. Frågan lämnade över den till Anna Tackanen, vår dåvarande konstnärliga ledare. Och Kjell och hon pratade ihop sig och det blev då ett samarbete. Som resulterade så i att det skrevs en pjäs speciellt för skådespelarna som skulle vara med. Jag och Bill Hugg som bor nere i Malmö. Och tre av skådespelarna från Momsteatern. Gunilla, Niklas och Pierre. Och så var Gustav Levin från Stadsteatern också. Och den handlar om en familj, helt enkelt. Så vi hade premiär här på studion i Göteborg, spelade 20 föreställningar och sen spelade vi på hösten 20 föreställningar på Momsteatern. Vad kan det här vara då? Ja, det kan man aldrig klura ut, ser du. Det är hemligt. Ja, nu ska vi se. Ingen Inga. Du sa jag. Skiljer du inte? Att jag redan är det. Du måste inte ha det. Sluta! Du måste inte ha det. Sluta! Stick iväg! Det finns bara en enda sak. Jag vill få vara mamma. Och jag hoppas ju bara att det ska bli fler sånt samarbete. Vad tror du vi ska göra för att det ska bli bra samarbete med? Att det ska bli fler samarbeten? Ja, det är att man ska säga till exempel till våran nuvarande konstnärliga nya Pontus Stenshäll. Att ni från Karriärkraft säger vi vill se mer samarbete med Momsteatern. Och även säga det till Mattias Andersson som är konstnärlig ledare på Backateatern. Jag har också påpekat det. Jag tycker att det borde göras mer. Momsteatern är ju unik i och med att de har professionella skådespelare. Och de gör inte bara föreställningar som är roliga och gulliga. Utan de gör föreställningar som vilka som helst andra. Mm. Som också är tragiska och komplicerade. Ja. Det tycker jag är viktigt. Precis 5 minuter innan en föreställning ska börja. Ja. Skådespelare har ju olika sätt. Ja, skådespelare har olika sätt. En del sitter och koncentrerar sig och vill inte prata med någon innan. Så är inte jag. Nej. Om man inte är färdig tillräckligt för att gå in, så är det för mig. Så är det någonting som inte stämmer. Jag tycker väldigt mycket om att se vad det är för människor som är där. Tyvärr så kan man ju inte på alla teatrar och på alla sätt gå ut och få kolla in publiken. När man jobbar på Backateater så är det ju ofta så på skolteatern.
Tidigare så är det ju så att på Stadsteatern så hade vi ju oftast förr i världen så kom det in en ridå som var innan. Och i den gamla ridån så finns det titthål. Man kan gå och kika när man är på stora scen. Eller också nu för tiden så har man ju kameror som man kan titta på en tv bakom scen. Ser publiken som kommer in. Mm. Så vi är några stycken skådisar som alltid tycker det är roligt att se vilka som är där. Vad är viktigt att tänka på när man är skådespelare? Ja, det finns olika saker. Dels är det praktiska saker och så är det känslomässiga saker då. Praktiskt är ju att man måste faktiskt höra vad skådespelarna säger på scen. Mm. Oavsett vilken scen man står på så måste man höras. Annars är det ju absurt. De som sitter där ute, de kommer ju dit för att titta och höra. Mm. Både och. Och sen känslomässigt så är det ju, ja, det viktiga är ju, vad är det vi ska berätta för något? Tillsammans. Det är ju det man vill göra. Man vill berätta en historia som ska säga någonting till de som sitter där ute. De ska få uppleva någonting. De som tittar på den här intervjun nu och blir väldigt inspirerade och inte är skådespelare innan utan vill bli det. Vad är första steget att göra? Ja, det beror ju på vilken ålder man är. Mm. Jag tycker att det tyvärr finns alldeles för lite amatörteater i Sverige. I Finland, vårt grannland, har de jättemycket amatörteater. Och det har också inneburit att de har fler skådespelare ifrån, om man nu får använda det uttrycket igen, arbetarklassen som jobbar med teater. I Sverige har vi inte så mycket amatörteater och därför är rekryteringen från arbetarklassen mycket, mycket mindre än vad den är i Finland. Det är tråkigt tycker jag. Ja, det man kan rekommendera folk är ju att då om de är äldre börja med amatörteater. Jag jobbar på somrarna sedan 3 år tillbaks. Vi bor i Roslagen på somrarna. Och sedan 3 år tillbaks så är både jag och Mischa med i amatörteater i Norrtälje. Vi spelar utomhus. Kultursparken heter den föreningen. De har jobbat med teater i många, många herrans år. Så det gör vi varje sommar. Och det är fantastiskt att jobba med amatörer. Mm. För den lusten som de har, lusten, ja, som är otrolig, den behöver jag få energikickar av på sommaren. Mm. För den lusten, den har de kvar. Och den måste man ha med sig hela tiden. Som professionell skådespelare också. Annars så är det inget roligt. Nej. Lusten att spela teater, om den försvinner, då kan man hälsa hem. För ska man söka till en scenskola, teaterhögskola som det heter nu för tiden, så bör man ha erfarenhet av att hålla på med teater. Mm. Annars kommer man inte in. Det är ju en väldigt tuff bransch, ja. Skådespelare. Det är ju inte så att, även om det nu råkar vara så att man säger att det är 1000 som söker till en teaterhögskola, så är det ju inte 1000 som är lika bra. Nej. Av de 1000 så kanske det är 50 som skulle klara av att stå på en scen. Mm. Det är jättemånga som söker som aldrig har hållit på med teater innan. Och man kan inte se något av det. Det är inte så att man plötsligt upptäcker en naturbegåvning bara så där. Det fungerar inte så. Mm. Teater och skådespeleri, det är arbete. Mm. Precis som alla andra yrken. Mm. Det är ingenting man bara kan komma in och helt plötsligt så är man en fantastisk skådespelare. På teatrarna så kan du ju inte komma in som amatör och få en roll. Det får du inte. Mm. Du måste ha varit professionell och medverkat i många föreställningar. Till exempel att vara med i teaterförbundet då som professionell. På film kan det ju vara så att man är plötsligt använder en person bara för att det ska vara just den personen eller de råkar passa eller något sånt. Men det betyder ju inte att den personen klarar av att spela teater. Mm. För att är man med i en film och gör en roll så betyder inte det att man är en professionell skådespelare som kan uppträda på en teaterscen. För det är någonting helt annat. Mm. Film, det är ögonblickets konst just då. Så kan du vara extremt bra där. Men teater, det ska du göra om. Och du ska göra om det en gång till. Och en kväll till. Och en kväll till. Och en kväll till. Kanske ska spela 30, 40, 50, 60 föreställningar. Mm. Ibland spelar man ju 100. Ja. Då måste du kunna
spela teater. Det är så fantastiskt att du vill fortsätta med teater. Ja, och så. Det är... jag gillar ju teatern. Ja, ja. Jag tycker att teatrarna borde vara bättre på att använda äldre skådespelare. Mm. Planera in roller. Jag menar, det finns ju massvis med roller med äldre personer i massa pjäser. Och använda sig av det och få den erfarenheten som finns. Man bygger vidare på och lämnar vidare till nästa generation skådespelare. Det är viktigt att ha äldre skådespelare på teatern för de yngre. Mm. Så att de kan lära sig av det. Det tyckte jag när jag jobbade med teater. För det är erfarenheter som man inte har som ung. Mm. Behöver man få se och vara med om. Vad är roligast att vara med i en film eller i en pjäs? Ja, roligast... Det är jättekul att vara med i film därför att man träffar ju massa folk som jobbar med filmen. Mm. Men du möter ju aldrig din publik. Det är ju bara om du sitter i salongen sen när filmen visas. Och nu har inte jag gjort några sådana större grejer på film så att jag har haft någon publiktillströmning eller folk har upplevt det på det sättet. Så det har jag ingen aning om. Men publikmässigt, alltså känslomässigt, så är ju teatern naturligtvis roligast eftersom du möter en publik. Du är med. Mm. Det sker just då. Det sker just då. Mm. Människan har ända sedan forntiden suttit och tittat på andra människor som har gjort saker. Så är det med teater och så är det med idrott. Vi sitter där, mängder med människor, och tittar på andra som gör något. Sport eller teater. Fortfarande gör vi det. Som har varit sedan forntiden. Fortfarande har vi behov av att titta på andra levande människor. Mm. Möta så som gör saker som vi sitter där och tittar på och upplever. Vad var kärnan i arbetet när du jobbade som när du var på Göteborgs stadsteater? Ja, det är ju pjäserna man och publiken. Mm. Teater är ju det. Mötet mellan oss skådespelare och publiken. Det är det viktigaste, var man än är. Tack så hemskt mycket för att du kom hit oss, Alena. Varsågod. Väldigt roligt att få träffa dig och väldigt intressanta svar. Mm. Och så ni som vill nu bli skådespelare, skådespelerska, lyssna nu på oss, Alena. Ha det så gott du. Det är bra att skaffa sig en skådespelare som tittar på det man ska göra innan man söker.